Vad exakt är ett patriarkat och ett matriarkat? När feminister pratar om att bekämpa patriarkatet, vad menar de? Vad borde de mena? När nationalister eller konservativa pratar om att det svenska samhället blivit ett matriarkat, vad menar de? Idén att ett patriarkat är en samhällsstruktur där män bestämmer och att matriarkat är en samhällsstruktur där kvinnor bestämmer är för simplistisk och säger inget om dessa strukturers eller könsmaktsordningars inneboende kvalitet eller väsen. Patriarkat måste vara relaterat till mäns natur och matriarkat till kvinnors natur. Jag föreslår en väldigt enkel och tydlig definiering som är bra mycket mer praktisk och relevant att tala om än orden patriarkat och matriarkat. I tidlös utbildning har vi redan pratat om och etablerat en mängd detaljer kring människans natur. Mäns natur är relaterad med intellektet och idéer, med verklighetsflykt och ideal. Kvinnors natur är relaterad med empati och omsorg, med socialt fokus och kulturell imitering. Män använder skrämseltaktik, kvinnor använder skamseltaktik. Och patriarkat och matriarkat är precis dessa fenomen på en överdriven skala. Verklighetsfrånvända ideal med hot om våld och socialt grupptryck med krav på kärlek. Men verkar det inte som något fattas? Vi har etablerat att människans natur är tredelad och inte alla typer är maskulina eller feminina. Vi bör representera det inre barnets natur med begreppet filiarki. För i samhället finns människor som värderar självständighet och egenmakt över högre ideal eller solidaritet. Det är viktigt att förstå att detta är en allmän indelning. En del kvinnor har mer patriarkala attribut och en del män har mer matriarkala attribut. Och naturligtvis består attributen i filiarki av båda könens natur eftersom barnet bara är en symbol. När en av dessa ordningar råder är de flesta i samhället en del av det, medvetet eller ej. Så vad kan vi kalla dessa ordningar med våra moderna begrepp? Feminism är inte nödvändigtvis matriarkal, det vill säga bekymrad med krav på kärlek och jämställdhet. I början var feminism mestadels en tävlan om mäns privilegier och än idag är den liberala feminismen ofta patriarkal med fokus på tävlan, status, makt och yrkesideal. Har idealfokus och kärleksfokus någon relation med vad vi kallar höger- och vänsterpolitik? Höger tenderar mot patriarkala ideal såsom social hierarki och vägledning genom religiösa värderingar. Vädjan till tradition är alltid ett uttryck för idealisering av den egna kulturen. Ofta i dess mest patriarkala former ju mer höger något är. Vänster tenderar istället mot matriarkala ideal såsom social jämlikhet och demokrati. Modern feminism är en variant av demokrati där kontroll uttrycks inte genom idealisering av någon auktoritet som hos högern, men genom grupptryck som hos vänstern. Men det är inte bara pappa och mamma som bråkar genom sina respektive idealkrav och empatikrav. I samhället finns även barn som inte bryr sig det minsta om politik, högre ideal eller empati. Terrorgrupper och organiserad brottslighet kan kallas för filiarkat, vars ideal ligger i att hävda ett egenmaktskrav. IS är aningen större än en vanlig terrorgrupp och kan ses som en blandning av filiarkat och patriarkat. Men det första är fortfarande ett större inslag och religiösa ideal används nästan enbart för att ursäkta sin egenmakt och anticiviliserade anarki. Patriarkat är rädda för att förlora högre ideal och stabil vägledning. Matriarkat är rädda för att förlora human rättvisa och tillsammanshet. Och filiarkat är rädda för att få sin självständighet och natur begränsad eller kastrerad. Högern ser gruppblandning och egenmakt som förkastande av ideal och stabilitet. Vänstern ser traditionsidealisering och självständighet som hinder för jämställdhet. Och kriminella organisationer ser högre ideal och tillsammanshet som hyckleri och förtryck. Hur löser vi det här? Tidlös utbildning omfamnar både högre ideal, empati och egenmakt i vad som kan kallas för triarki, där fokus är på harmoni mellan patriarkat, matriarkat och filiarkat istället för det partiska hävdandet av enbart det ena eller det andra. Självstyren som anarki och primitivism
fungerar inte utan någon form av vägledningsideal och folkröst som balans. Annars förfaller detta bara till en attityd om de starkas överlevnad, det vill säga de okänsligas överlevnad. Triarkatets högre ideal är AÖXÖ, tidlös utbildning om verklighetens konfigurering, tidlösa orsaken. Det är inget förljuget ideal, vilket därmed minskar risken för omänskliga krav som partiska högre ideal alltid leder till. Denna typ av motsatsöverstigande medvetenhet, icke-dualism, är även riktig moral. Triarkatets uppmärksamhet på ömsesidigt upprätthållande och förståelse om människor stöder empati och medmänsklig tillgivenhet, men utan paralyserande krav på anpassning eller social korrekthet. Och slutligen, triarkatets uppmuntran till naturlig äkthet och självriktning stöder hälsosam självorganisering istället för hänsynslös själviskhet och aggressivt uppror. Tidlös väsentlig utbildning kan därmed även ses som tidlös väsentlig politik. Detta måste med andra ord göras till vår nya sociala revolution. En förvandling av vår utbildning till något bättre. Sociala, ekonomiska eller politiska revolutioner är inte svaret, för de leder bara till maktbyte från en grupp till en annan med mer eller mindre påstridig tyranni. En förvandling av ekonomin är dock även det nödvändigt. Så med andra ord omfattar tidlös utbildning både höger och vänster, samt de som inte är politiska.